God morgon allihopa. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Well, it's good to see that a few people come to the meeting. Det är gott att se att några har kommit till mötet. But I believe that Israel is so important. Men jag tror att Israel är så viktigt. That when someone comes to speak about Israel, att då någon börjar tala om Israel, every Christian from miles around should come to the meeting. Då borde varje kristen från milavis runt omkring komma och samla sig. Sometimes I wonder what Bible do other people read. Ibland undrar jag vilken bibel läser folk. As I travel around the world, då jag reser runt i världen, I see that more than 80% of the church doesn't understand about Israel. Så har jag sett att över 80% av kyrkorna inte har förstått det här med Maybe Israel. even 90%. Kan hända också 90%. Some don't care. Vissa bryr sig inte. There are even those who are against Israel, many. Det finns också inte så få som är emot Israel. And I would say to be against Israel is to be against God. Och jag skulle nog påstå att den som är emot Israel är emot Gud. Because he's the God of Israel. För han är ju Israels Gud. He's not the God of Sweden, he's not the God of America, he's not the God of New Zealand. Inte Sveriges Gud eller USAs Gud eller Nya Zeelands Gud. He's Israel's God. Han är Israels Gud. In Swedish it sounds better than saying the God of Israel. Israel's God, it's more clear. Ja, det låter bättre på svenska när man säger Israels Gud och inte Gud av Israel eller någonting. And sometimes people come to me and they say, what has Israel got to do with the church, or what has the church got to do with Israel? Ibland kommer folk till mig och säger, men vad har Israels Gud med församlingen att göra, eller församlingen med Israels Gud? And my answer is absolutely everything. Och mitt svar är absolut allting. Because he is the God of Israel. Han är ju Israels Gud. Yeshua is the king of the Jews. Och Jesus är ju judarnas kung. And Yeshua is coming back to Jerusalem. Och Jesus kommer tillbaka till Jerusalem. The capital of Israel, not the capital of Palestine. Han kommer tillbaka till Israels huvudstad, inte till Palestins huvudstad. To re-establish God's kingdom on the earth. För att grunda Guds rike på jorden, eller återupprätta Guds rike på jorden. I think most Christians still pray the Lord's Prayer. Jag tror att många kristna ännu ber Herrens bön. Our Father who art in heaven. Vår Fader som är i himmelen. Thy kingdom come. Må ditt rike komma. But they pray it, but I don't think they really believe it. Jag tror att de ber det utan att tänka på så. Because if they pray thy kingdom come, för om de skulle be ordagrant och mena det, why can't they understand from the Bible that the kingdom can only come to Jerusalem? Varför skulle de inte då förstå att Guds rike kommer just till Israel? I was in a meeting in Wales, I think, in England. Jag besökte ett möte i Wales i England, tror jag. And a guy stood up and said, I don't believe Jesus is coming back to Jerusalem. Och då reste sig en man och sa, jag tror inte att Jesus kommer till Jerusalem. So I said, okay, on that basis, can you please tell me where he is coming to? Då svarade jag honom, på din fråga, kan du då förklara för mig vart han ska komma? And he was silent. Då tystnade han. I said, please tell me, I want to know where he's coming to. Och då envisades jag. Säg mig då, vart ska han komma då? There is no other answer. Men det finns ju inget annat svar. Unless you're a Catholic and then you think he's coming to the Vatican. Om inte du är katolik och tror att han kommer till Vatikan. Or if you're a Mormon then he's going to Salt Lake City. Eller om du är mormon och då tror du naturligtvis att han kommer till Salt Lake City. Or if you're a Jehovah's Witness they think he's coming to the Watchtower, I think it's called. Och om du är Jehovas vittne så tror du naturligtvis att han kommer till vakttornet. But if we read the Christian Bible, men om vi läser den kristna bibeln, I can't see how anybody can find another place where Jesus is coming to. Så fattar jag inte hur folk kan hitta någon annan plats än just Jerusalem att Jesus ska komma tillbaka till. And he's coming to Jerusalem, the undivided capital of Israel. Och han ska komma till Israel Jerusalem som är befäst eller odelad
huvudstad i Israel. And he's coming to a large number of people who are going to sing Baruch haba b'shem Och han kommer Adonai. till folkmassor som alla sjunger Baruch haba b'shem Adonai, som vi sjöng. And in Matthew 23 verse 39, Matteus 23. he's telling the Jews, you won't see me again until you say those words, Baruch haba Där b'shem säger han Adonai. till judarna, ni kommer inte att se mig förrän ni säger dessa ord, Baruch haba b'shem Adonai. You know, several times in the Old Testament, I flera gånger i Gamla testamentet God very clearly states that he has chosen Jerusalem, Mount Zion, säger Gud flera gånger om att han har valt Jerusalem, that his name may be there forever. där hans namn ska härska för evigt. So on the basis of all of those facts, Och på basis av alla dessa fakta, any person who calls himself a Christian, varje människa som kallar sig kristen, who is opposing the Jewish people's right to live in the land of Israel, som opponerar sig mot alla judars rätt att bo i Israel, they are opposing God. de motsätter sig mot Gud. God made a promise to Abraham in Genesis chapter 12 and 15. Det var Gud som lovade Abraham detta land. He's given Abraham all of the land. Han gav Abraham hela landet. Actually, a lot more than Israel already has. Och det innefattar faktiskt mycket större landområde än Israel har idag. From the Nile to the Euphrates. Det är faktiskt från Nil till Eufrat och Tigris. So all of the Sinai Peninsula. Hela Sinaihalvön. Hela Sinaihalvön, ja. The lower part of Lebanon. Och södra delen av The Libanon. lower part of Syria. Södra delen av Syrien. All of Jordan. Hela Jordan. And half of Iraq. Och halva Irak. Almost all the way to Baghdad belongs to Israel. Nästan in till Bagdad. Allt detta tillhör Israel. And in a way it belongs to the true Bible-believing Christians. Och på det viset tillhör det också till alla bibeltrogna kristna. Because when you are born again, really, truly born again, För då vi är på nyfödda, the Bible teaches us that you are grafted into the olive tree. då säger ju Bibeln att vi är inympade i olivträdet. You become a part of Israel. Då kommer man att bli en del av Israel. You become fellow citizens, it says in Ephesians chapter 2. Då kommer du att bli medlem i staten Israel. And I believe that when God looks on the earth, he only sees two people. Och då, jag tror att då Gud tittar på jorden så ser han bara två personer. He sees Två folk. yeah, folk. Ja, folk. He sees Israel and the rest. Han ser ju Israel och resten. And when you are born again, Och då du är på nytt född, if you are part of the rest, om du är en del av andra folken, when you are born again, God sees you moving over into Israel. då du blir på nytt född, då ser Gud att du flyttas över till Israel. And so to oppose the Jewish people's right to live in the land, Och om man då opponerar mot judiska folkets rätt till sitt land, it's actually cutting off your own future inheritance. då är det att kappa av sin egen arvedel, kan man säga. A guy from Israel just wrote an article. En jude skrev en artikel. It's called Tampering or Interfering with Abraham's Last Will and Testament. You know, what's it, when you die, you have a testament, yeah. So it's interfering with Abraham's testament. Att Förvanska Abrahams testament. Because in Genesis, just before Abraham dies, För i Moseboken, precis innan Abraham dog, he again promises the land to Isaac and to Jacob. så lovade ju Gud detta land till Isak och Jakob. And actually it says in the Old Testament several times that Arabs should not live in the land. Strangers should not live in the land. Det står flera gånger om i Gamla testamentet att främlingar ska inte leva i detta land. Now of course that's not PC, that's not politically correct.
Men talk like that today. det är ju inte politiskt korrekt att tala på det viset. Which is, political correct is the problem of the world today. Och det som är politiskt korrekt, det har blivit världsproblem But idag. God doesn't want us to be politically correct. He wants us to be biblically correct. Men Gud vill inte att vi är politiskt korrekta, utan han vill att vi ska vara bibeltrogna. So anybody who opposes the Jewish people's right to live in the land that God promised and Abraham promised Och alla som opponerar sig mot judiska folks rätt till sitt land, den som Gud lovade Abraham och Jakob, is actually opposing God. It's rebellion. han är rebell mot Gud. And it's like taking Abraham's testament and ripping Och it up. han liksom tar Abrahams testament och river sönder det. And I believe that these people will be accountable to God on Judgment Day. Och jag tror att dessa människor är ansvariga för sina opinioner och handlingar inför Gud den sista domedagen. And so how did the world and how did the church get into this situation? Hur kom då kyrkan till den här situationen? And I'll tell you a story to help explain. Jag ska berätta en berättelse för att hjälpa er att förstå. Somebody I know was in New York. En som jag känner var i New York. And they were sitting in McDonald's, I think it was, in Times Square. Och jag tror det var, de satt i McDonald's vid Times Square. And they were eating a hamburger, I guess. Och de åt hamburgare, And they tror jag. were looking out the window up Broadway. Och de tittade genom fönstret mot Broadway. And they saw a very large advertising board. Och då såg de en jättestor annonstavla, It was reklamtavla. very big, but it only had some small writing in the middle. Och det var en jättestor tavla, men det fanns bara en liten text mitt i tavlan. It was so small he couldn't read it. Och det var så litet så de kunde inte se vad det stod. So he thought, what a waste of money that is to pay for that sign and only have a few words in the middle. Och då tänkte jag, vilket slöseri med pengar att sätta upp en annonstavla där det finns så liten text att ingen kan läsa det. And so he finished his hamburger and he decided he would investigate and see what the sign was about. Så han bara avslutade sin måltid och sen måste han gå närmare för att se vad det står där. So as he walked up Broadway and got closer, he could read the 4 big words. Och då han närmade sig tavlan så kunde han läsa de 4 största orden. It said, "We've been lied to. We have been lied to." Och det stod, vi är ledda till... Nej, man har ljugit till oss. Man har ljugit till oss. Lied, yeah. Man har ljugit för oss. Ja. We've been lied to. Man har ljugit till oss. Yeah, and then smaller underneath it said, if you want to know the truth, come to this address on Friday night at 7:30. Om du vill veta sanningen, kom till den och den adressen på fredagskvällen. And it was actually an outreach sign from Times Square Church, David Wilkinson's church. Och det var ju en annons till David Wilkinsons kyrka där. And they fill their church up every Friday night with people looking for the truth. Och varje fredagkväll fylldes kyrkan med folk som verkligen ville komma och höra sanningen. But we've been lied to. Men vi har blivit ljugna. We've been lied to about almost everything. Man har ljugit till oss nästan om allting. We've been lied to about evolution. Om evolutionen. We've been lied to about homosexuality. Om homosexualitet. Because they try to tell us it's normal. Man försöker förklara för oss att det är helt normalt att But vara homosexuell. when I read Genesis, Då jag läser i första Moseboken. yeah, I see that God created Adam and Eve, not Adam and Steve. Jag läser, Gud skapade Adam och Eva, inte Adam och Steve. We've been lied to about abortion. Vi har blivit ljugna angående aborter. They call them fetuses. De kallar det Is that what they? foster. Ja. Yeah, but that beautiful little baby Abigail on the computer there, my granddaughter. Men lilla barnet där på datorn, Abigail, min sondotter. She was born 8 weeks ago tomorrow. Hon var född. Föddes 8 veckor sedan imorgon. 8 veckor sedan. Imorgon. Yeah. Okay. And before 8 weeks, she was not a fetus. She was a perfectly formed human being. Och hon var ju även innan dess perfekt människa. You see, it's easy to kill a fetus, but it's not so easy to kill a Det är så human lätt being. att ta död på foster, men det är mycket svårare att ta död på barn. We've been lied to about Islam.
Vi har blivit, det är lögn också som man matat oss med angående islam. They try to tell us that Allah and Jehovah is the same. De vill säga att Allah och Jahve är samma sak, samma Gud. They try to tell us that Islam is a peaceful religion. Och så säger de också att islam är fridens religion. Well, almost every serious situation in the world today, Islam is on one side of it. Och varje sån här katastrof eller konfliktläge där är islam ena parten. They are very, very violent people. Det är väldigt våldsamma människor. Not everybody, of course. Inte alla naturligtvis. But those who are full of the spirit of Islam are full of the spirit of evil and hatred. Men de som är fyllda av islams ande, de är fyllda av hat. We've been lied to about global warming. Och vi har beljugits för angående global uppvärmning. Many places in the world today are colder than they have been for 100 years. Flera ställen idag är kallare än hundratals år. It's not. There are some places that are warmer. A few places are warmer. Det finns ställen där det är varmare. But it's not global warming, it's climate change. Men det är klimatförändringar och inte någon global uppvärmning. But it's not global warming, it's not everywhere, it's only in some global places. Uppvärmning, utan det är lokala. And we've been lied to about the food we eat. Man har matat oss med lögner angående maten vi äter. Most of the food you buy in the supermarket is almost poisonous. Nästan all mat som du köper på snabbaffärer, såna här supermarketer, är gift. Det är giftigt. And even the products that they say are dietary, you know, for local, it's a lie. Även de här dietprodukterna, det är stort lögn, bedrägeri. And most dietary products, they take out the sugar and they put in something called aspartame. Och i de här dietprodukterna, de har tagit bort sockret och ersatt det med Aspartame is poisonous. Och det är gift. And it's not even a dietary product anyway. It doesn't make you lose weight. Och den här produkten är ingen dietprodukt ändå. Den kommer inte att få dig att tappa vikten. You know, we need to be very, very careful. Du ska vara väldigt försiktig. About what we see and about what we listen to. Om vad du ser, vad du läser. In fact, Jesus warned us. Och Jesus har varnat oss. He said, be careful how you hear and be careful how you see. Och Jesus sa, var försiktig med vad du hör och vad du ser. And Satan is the father of lies. Och Satan är ju lögnernas fader. And we've been lied to about so much these days. Och man har matat oss med så många lögner idag. And the point I want to make finally och min slutpunkt är is that we've been lied to about Israel. Vi har blivit också matade med lögner angående Israel. You know, it wasn't always like this. Det var ju inte så här. In fact, I see that 1967 as a real marking point. Och 1967 anser jag var riktigt sån här milstolpe. And of course what happened in 1967 was the Six-Day War. Och vad hände då? Ja, det var ju det här 6-dagarskriget. And after the war, Jerusalem was reunited again. Och efter det kriget blev ju Jerusalem förenat igen.